Pulverlackering, hur svårt är det? Jag tänkte ta och titta på hur det går till att göra det för hemmabruk och vi ska följa processen hela vägen. Det du behöver när du ska pulverlackera är en liten anläggning som består dels av högspänningsaggregatet som skickar ström till pistolen, en speciell pulverpistol som man sätter på en behållare och sedan så laddar den pulvret så det fäster mot metallen som man har då jordat med jordklämman. Allting följer med. Det enda jag behövde göra det var att köpa till lite pulver som jag kunde få tag i olika färger som passar mina behov. Det följde också med en liten fuktavskiljare som man ska montera på pistolen. Och en liten anvisning som visar precis hur man gör steg för steg. Förutom delarna som jag köpte på internet så behöver man också en ugn. Och det hittade jag en begagnad. Det är en vanlig bakugn. Det finns i olika storlekar. Ju större desto större föremål kan du köra såklart. Jag valde en liten eftersom jag har trångt här i garaget. Men det viktiga är att den ska gå och skruva upp till 200 grader. Och det är en stor fördel om den har en timerfunktion eftersom delarna du stoppar i ska vara i ugnen så att de är 200 grader och ungefär 10-15 minuter. Hjärtat i hela processen med pulverlackering det är det här lilla aggregatet som på baksidan har ett reglage där jag kan ställa kilovolt från 30 kilovolt upp till 50 kilovolt beroende på hur stora föremål jag kommer att lackera. Och det är egentligen bara gränsen för ugnens storlek som sätter hur stora föremål. Har du en stor ugn kan du kanske göra fälgar. Har du mindre så blir det mindre föremål. Ska vi gå över till praktiken nu och se hur det fungerar? Jag har 2 gamla motorstöd som jag tänkte jag skulle använda. De är skitiga och har hängt med ända sedan 68 på den här bilen. Så att jag börjar med att blästra dem. För renlighet med delarna det är 90% av arbetet kan man säga. Att ha en rejäl bläster är alltid en stor fördel när man håller på med bilreparationer. Efter att ha blästrat dem här nu så att de är något som är rena så rengör jag med Brake Clean för att få bort smuts som kan bli kvar efter blästerdammet. Och som du ser så har jag handskar på mig för nu vill jag ju inte få några fingeravtryck eller fett på det jag ska pulverlacka. Nästa steg är att stoppa in dem i ugnen som en liten extra säkerhetsåtgärd för att bränna bort eventuellt fett och andra rester som kan vara kvar. Jag låter dem vara i ugnen 10 minuter ungefär till de har blivit riktigt varma så att jag måste mäta att det är 200 grader på delarna och inte bara själva ugnens värme. Mina motorfästen har varit inne i ugnen tillräckligt länge nu så det är dags att ta ut dem. Jag har rena handskar. Under tiden som jag låter motorstöden svalna av så förbereder jag sprutan. Jag tänkte använda svart som det ska vara original på de här motorstöden. Och när jag köpte kittet så fick jag med 2 stycken behållare. Jag tar och stoppar ner lite grann av det svarta. Och sedan skruvas det på sprutan. Så, då är det dags att prova. Jordkabeln är påkopplad och jag har satt upp ett av motorstöden i en koppartråd som jag har hängt i den här provisoriska lilla boxen av en pappkartong. Det ska bara vara svagt tryck. Det är 0,8 till 1 bar ungefär sägs det. Så, vi kör igång här. Jag håller ner brytaren som följer med. Man kör lite försiktigt här på ungefär 1 bar. Jag har den här lilla knappen på max just nu. Och det ser ut att gå smidigt. Eftersom färgen dras till metallen genom elektriciteten så blir det inte så mycket damm heller, vilket är tacksamt. Skillnad från när man sprutar på vanligt sätt.
Sådär lite grann. Då provar vi och vänder den om. När man använder pulverlack så här så blir det ett betydligt tjockare skikt än om jag lackerar med vanlig färg. Så det är värt att tänka på om man gör små detaljer som behöver vara känsliga. Det här blir ju också en väldigt hård yta. Så det går ju inte att slipa direkt på den, utan risken är då att den spricker. Sådär. Ta bort jorden och så ska vi se hur den ser ut. Så ser det ut nu efter ett tag. Det ser riktigt bra ut tycker jag. Jag noterade att den hade svårt att tränga in här trots att det är laddad färg. Så att jag får ta och vända den om och köra lite till där. Så, dags för nästa motorfäste. Jag har höjt till översta styrkan nu. Eftersom jag tyckte det gav lite för dålig krut i att fästa. Men så att nu kör jag på maxstyrkan. 5 kilovolt. Jag tycker det börjar bli ganska färdigt. Som du kan se så är det inte mycket färgdamm alls som har trillat av, utan det mesta har dragit sig till metallen. Så det var väldigt smidigt att slippa ha en massa färg som dammar omkring i hela garaget. Jag märker att den här lilla ugnen, trots att jag inte har så stora delar, så skapar det lite problem när man ska sätta in grejerna. Eftersom det är pulver som ligger på så vill man ju helst inte att det ska stöta emot någonting, för då skapar det lätt av färgen. Men sådär någonting. Då drar vi igång det här. Och till min hjälp sedan för att veta hur hög temperaturen är på delarna så har jag en sån här liten mätare. EM-mätare som jag kan enkelt se direkt hur varma delarna är. För nu ska det vara inne 20 minuter ungefär. 10-20 minuter säger man i 200 grader. Och det är från att delarna är i 200 grader, alltså inte själva ugnen. Så det kommer ta betydligt längre tid. Men vi kör igång det här. Så, vi ställer in den på 50 minuter eftersom temperaturen på delarna tar längre tid än själva ugnen att värma upp. Jag har den på värme både upp och nere, 200 grader.
Så nu är det bara att vänta och se vad vi kan baka. Använd separat ugn när du gör den här processen. Så det är inte speciellt bra, och jag tror inte familjen blir glad om du använder den vanliga hushållsugnen. Utan köp en egen just för garaget. Det kommer lukta och det blir gaser, och det är inte speciellt trevligt när man får en sockerkaka som kanske smakar pulverlack. Och hur går det här i ugnen nu då? Men vi tjuvtittar lite grann här. Jag kan redan se att färgen har börjat smälta. Ugnen har svalnat av och delarna, så att nu är det dags att se på resultatet. Jag antar du är lika nyfiken som jag är på att se hur det blev. Jag tycker det blir fantastiskt fint. Det är lite gamla repor sedan tidigare, det kunde jag kanske varit noggrann med att ta bort. Men jag fick precis den här sidensvarta färgen som det ska vara på originaldelarna. Det ska inte vara för blankt, utan sidensvart. Och vad jag kan se har färgen trängt in på alla platser. Och det känns att det har blivit ett hårt lager som gör att det här kommer hålla i många år till. Och även kanter överallt har det smitit in färg på. Så att jag måste säga, jag är väldigt nöjd med resultatet. Jag kommer använda det på fler delar framöver. Jag hoppas du har haft glädje av den här lilla testen på pulverlackering för hemmabruk. Själv är jag väldigt nöjd med det efter att ha gjort det här första gången nu. Och jag kommer fortsätta använda det på delar som ska ha en hård och bra beläggning av färg. Om du tycker det här var ett bra avsnitt får du givetvis gilla det. Och du får gärna kommentera. Du kanske har tips och tricks för andra eller frågor, så kan du kommentera det. Och vill du se fler saker från Projekt Camaro, så glöm inte att prenumerera. Ha det så bra!